Okej, jag tror vi ska in i den här. Det är ingenting där. Ja, ah, fan jag... Åh, vad stöligt det går att gå igenom här. Fan. Ah, Fan. Ah, boy, jag har fått dåligt med minne på min data. What? Vänta, vänta, vänta. Kommer strax, hallå. Vad fan. Typ här. Ja, lala. Tjena, tjena, vi är tillbaka och vi kör igen. Ha, ha, ha. Jag har rensat min data lite. Ice over! En låda! Senior. En låda. Jag vet hur man ska göra. Ah, jag fick den! Vad var det? Nej, jag vet inte. Vadå vet inte? Vad fan? Va? Vad gör du? Kom igen, brun! Brun hula hula, brun hula hula. Brun hula hula, brun hula hula. Dancing, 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 dancing. Dancing, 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 dancing. Brun hula hula. Jag märkte inte det där. Du dog! Asshole. Man dör på en sån här bana. Du gjorde såhär brun hula hula. What the fuck, Bryn? Åh, nu! Ett block, nu båda. Vad gör du? Sådär, ja, så. Ah, jävlar, jävlar. Vart fan är du? Fan, vad ful du var. Va? Du var såhär neger. Så. Vad kallar du mig? Neger. Fuck you. Okay. So I can bring you the more complicated. Like. What? Vad? Hey, what the? Oh. I gotcha. Åh, vi är på bana 1. Vad fan, hur lång tid skulle det ta att komma hit? Oh, jag fick såhär bajsvatten, ja. Fick du också. Kan vi sova? Oh. Nej. Bana 1! Fire hula hula, fire hula hula, fire hula hula, fire hula hula. It is. Va? Don't you like the look of it? I made it with this kid. Dedication and perfection, but you probably don't care about that. Wah! Oh my god! Snackar han om den här eller snackar han om oss? Jag tror han gjorde snacka om ettan. Gå in dit. Jag kan komma in. Och sen då? Det är ingenting här. Man kan inte komma upp. Va? Men kom hit. Tryck på en annan knapp. Händer det nå? Eller kom hit. Händer det nå? Nej. Men jag kom tillbaka, jag tror bara två måste stå här. Nu händer det nå. Spring, Krille, spring! Fan också. Jag vet! Flinten stil, kasta dig på en sån där. Jag vill inte. Tryck på L-button. Nu tryck på den här. Oh, ja. Du åkte upp på ett guldblock. Fan, ska man upp dit? Ska man upp? Ja, jag klarar det. Fast jag fick fuska. Ta upp den! Va? Hej du, där uppe! Det finns ingenting. Ej, du ska bränna det! Ej, du ska hit! Gå ner stegen! Ska se upp flinten stil. Oh, yeah.
Det är ull där uppe. Ah! Ah shit! Hoppa ner i vattnet! Oh what the fuck! Shit, allting... Det kom gravel! Allting brinner! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Oh yeah, gravel, det kom över! Hur fan kan det där brinna? Hur fan eldar du? Trä? Hur fan eldar du? Brands. Okej. Okay. Test jammer 2. 1, 2, 3. Ah shit. Ah, kan vi sova nu då? Vad fan är det? Ah. Ännu mer text. Och vi är på nummer 2. Ho. What? What the fuck? Nu man får simma i bajsvatten. Nej, man kommer inte upp. The fuck? Oh. Det händer någonting. Oh what? Oh! Jag ser. Va? Jag vet vad... Stå där. Okej. Okay. Byt. Jag ska se... Nej, vad fan? Jag ramlade ner. Jag vet inte. Vad ska man göra här? Fan, jag kastar den där. Jag måste se om du klickar. Nej, det är så. Ja. På att du inte kan hoppa trä. Så, gå upp. Ställ dig någon annanstans, vad fan. Man kan bara stå här. Så. Snabbt. What the fuck, vänta, stå kvar. Okej, okay, what the fuck. Åh, så, vänta. What the fuck? Du måste öppna den här dörren. Jag vet inte vad jag ska göra. Så! Nej. Och sen då? Jag ska upp på det där silver! Jaha. Jag kommer inte upp, han hoppar ju som en skitkår. Så. Och sen då? Sen gå till en annan knapp. Nästa knapp. Den här ska det vara. Sen gå till en annan knapp. Oh my god, hur fan ska man kunna göra det där? Nej. Jag sov inte. Sådär kanske. Åh! Nej, inte fula ord. Jo. Fan, alltså. Och sen då? Jag kollar, jag tänker. Det är ett gul block här. Nu har han tagit upp. Den åkte ner, ja, så. Är det en spak här? Öppna bryggen. Yeah. Vadå, måste jag gå tillbaka hela vägen? Va? Jag kan inte komma tillbaka. Hoppa upp då. Det går inte, det är oska ute. Det går inte. Den här är vägen! Så! Sen nu! Okej, okay, va? Varsågod! Ja, där är gången. Fan, det brinner ju! Ah, du! Fire, hula, hula, fire, hula, hula, fire, hula, hula, fire, hula. Nej! Fan vad fult han klättrar! Nej!
dynamic.